oss riktigt samma prestation här i alla fall. Men Cicero TG är klar favorit. Så långt kan vi i alla fall sträcka oss. Ja, att förlora en gång i livet på 10 försök, det är imponerande dig också. Utmanas främst utav stallkamraten 4 Crash. Mattias? 4 Crash, han ser fin ut. Även favoriten 3 Cicero TG gör det han ska för pappa Gundersen, Gay Vegard Gundersen, som får bära det tunga favoritskapet ändå. 5 High Flyers såg väl Blixtra förbi där också, tycker jag ser trevlig ut. High Flyers som vann kriteriet förra året, men som har haft en jobbig 4-årig säsong. Kanske på väg tillbaka, verkar det i alla fall som att man har hittat formen här i 11:e timmen. Vi får se hur långt det räcker nu i själva den här finalen. Och så ett superwinner som ser fin ut. Möjligen kan få Falcon Eye, som vi har i bild här, vara med och hacka om det också. Från ett fördelaktigt läge för Erik Höjtomt. 1 miljon norska till vinnaren i Norsk Trav, där det 2600 meter bil handlar om. På favoriten Cicero TG är alltså stallkamrat med värsta konkurrenten Cashel och Crash. Det kan bli en riktig familjehistoria och en riktig stor slam om det vill sig väl. Cicero TG, som är en brorsa till Support Justice, som vann derbyt för ett antal år sedan då också för Gay Vegard Gundersen. Så att det är ju mycket känslor där också. De äger ju fött upp den här också. Då kör vi det norska derbyt. Spännande inte minst från start. Cicero TG har inte glänst med sin startsnabbhet än så länge. Får se om man kan plocka fram den växeln. Gör det inte idag i alla fall. Det är 4 Crash som öppnar allra snabbast och tar sig till täten för nummer 1 Superwinner. Favoriten mitt i gröten där någonstans för svartklädd Geir Vegard. Fram via 3:e också nummer 6 Garth Vader, som var hårt betrodd i sitt försök men som inte lyckades vinna den dagen. Blev 3 bara. Andra par utvändigt för 5 High Flyer. Fram via 3:e direkt då Cicero och TG. Nu kommer vi till ett spännande moment. Hur tänker Magnus? Han släpper. Släpper, va? Ja, det var inget snack om det. Han forsar förbi nästan ut i 3:e spår fortfarande, Gay Vegard Gundersen med Cicero och TG, som har tagit hand om täten fram då. Vi har gått via 3:e med nummer 9 Joshua Beer, återigen kör mot Kim Pedersen. Tar plats utvändigt och det är kanske ett bra drag, för nu är känslan att det kanske inte händer jättemycket på tempofronten det närmaste varvet. Nej, vi såg ju när Cicero TG, stora favoriten, kunde glida till ledningen. Förstår mig att nu kommer han försöka köra rätt så långsamt, allt som passar hans häst, och missgynnar konkurrenterna. Det är bra, är han den här Cicero TG skulle ni säga? Han har ju radat upp segrarna, men det är lite examensprov idag. Ja, men i sin kull i Norge så har han ju varit bäst hittills då. Men nu kommer den andra snackisen i kullen, 2 Falcon Eye. Så att nu blir det ju race i alla fall. Söker köpa utvändigt, Björn Bok bråkar inte. Det kan man förstå, en 15 första varvet ungefär på nummer 3 Cicero och TG. De 3 mest betrodda i loppet där framme då, i positionerna är låsta kan man säga. Med 3 Cicero och TG i täten, obesegrad i 6 starter i år. Vann 3 av 4 förra året då. Där bakom 4 Crash, utvändigt 2 Falcon Eye, som vann sitt försök i 1:20. Det säger en hel del om vilket rykte han omgärdas av och vilka meriter han har sedan tidigare. Men som inte har lyckats i de större loppen så mycket som 3 åren till exempel. Inte tjänat så mycket pengar, men som har hög kapacitet. Där uppe känner lite grann också på derbyfavoriten när man har 800 meter kvar till mål. Han sitter och metar lite grejer i vägen med tömmarna, Jennifer. Han gör ju det, och utvändigt Falcon Eye ser väldigt stark ut. Så än är det absolut inte klart. Lucka har uppstått också för nummer 1 Superwinner efter att Björns uppsittning i och Joshua Beer
tappade fullständigt. 1.14 första två varven, och då anar vi viss klassskillnad ner till en del av de övriga hästarna bak i kön som inte riktigt kan haka på i den tempobilden. Man har kört 12-13 i 500 meter. Nu är det många som kör på sina hästar där framme. Tre Sisser och TG har greppet. Han tittar bakåt, ser efter hur mycket kraftig crash har, och de är väldigt, det är väldigt gott om dem. Två Falcon Eye finns dock på utsidan och täpper till. Här kommer nummer ett Super Winner och ändå längre ut möjligen nummer 6 Golf Waver. Det är tre Sisser och TG, luckan har kommit för nummer 4 Crash. Crash ska ju vara lite snabbare av de två. Sisser och TG är lite starkare, 3 eller 4. Det är unge här Gundersen som väl sätter dit nosen med 4 Crash före 3 Sisser och TG. Hur som helst en enorm familjeframgång, men jag tror att Crash var först. Nog såg du rätt allt. Vi håller väl med i alla fall om den tron. Crash, boom, bang. Och vilken härlig bild den här är. Ja, det är häftigt. Dominans i norska derbyn, det kan man verkligen säga i alla fall. Båda hästarna var riktigt bra. Jag började fundera lite där på Magnus Tengundersen som hade chansen att gå ut i andra par utvändigt där på sista bort långsidan där sista sväng. Valde att sitta kvar och såg ut att ta ton i tömmarna då just när man skulle in på upploppet. Men det löste sig, det var ju rätt vägval. Annars hade han väl inte hunnit fram. Nej, jag tror inte det. Och här kommer ju luckan helt perfekt och sen är det en härlig slutstrid. Det är hela vägen in, men det var som ni var inne på, Crash hade kanske lite bättre fart där och är väl först på morgonen. Ja, han är ju den snabbare utav dem, precis som Mattias var inne på. När de mötte Jarlsbergs Grand Prix, det gick Crash i tät och så plockade Cicero TG ner honom från utvändigt. Nu blev det tvärtom. Och Cicero TG kämpade ju väldigt tappert, men såg ju bekväm ut tidigt i loppet ändå, om man säger att det var ju väldigt svårt att veta hur mycket sparat som fanns. Och så gick han ju ändå undan på ett bra sätt, men det räckte ju inte riktigt. Det var ju en rätt jobbig inledning för honom också, även om han inte behövde ödsla för mycket kraft. Ja, Cicero TG, det var ju ingen snack om den som skulle till tät. Det var ju Crash som bara forsade dit, men sen hamnade han ju lite på mellanhand här. Ja, men framförallt så kommer han ju före två Falcon Eye, för det var ju den andra som liksom ville framåt då. Men han blev fast där. Och Magnus Tengundersen, ja, men det är ju sånt där norskt tugelag som du kan följa upp och ner. Ganska vanligt i Norge. Så i starten hade han det nere så hade han öppnat snabbt. Sen i första sväng så drog han upp dem igen. Ja, och fick hästen att lugna sig. Och sen när han fick fritt till slut då, så drog han ner dem en andra gång. Och vi pratade lite om han eventuellt skulle köra Crash i ledningen, men så här efterhand så blev ju svaret givet. Ja, det var ju vinstgivande att släppa, det var ju ingen sak om saken. Så han behövde ju inte ställa någon fråga med Cicero TG, utan det var bara glida till spets. Sen så var det inte bara att glida undan. Nej, det ska bli väldigt spännande att höra de här båda senare om vi får en möjlighet. Och en pratstund med både Magnus och Gabe Vega. Två fina hästar har de i alla fall i stallet. Det är ju segerstaplare båda två av rang. Ja, men det är ju typiska Gundersen-hästar. Unga hästar som är tidiga och vinner väldigt mycket. Och typ aldrig gör det dåligt lopp i Norge. Det är någon gång när de kommer till Sverige och sådär, men i Norge där är det oerhört hög jämn nivå på deras unga hästar. Och tänk om vi köra förbi publikplats som de gjorde här nu precis tillsammans. Magnus fick vinna derbyt. Mattias, vad säger du om det som vi just fick se? Nej, det var en taktisk fulländning naturligtvis. Det finns ju ingen anledning att svara Cicero och TG när den kom då. Och sen litar ju Magnus mycket på att Cicero och TG är bra trots allt. Han känner ju Cicero och TG så väl. Litar ju på att den ryggen är den bästa att hålla när han väl hade ett vägval innan den sista svängen. Och det blev ju helt rätt då. Sen är jag lite nyfiken på varför man inte använder det här reglerbara norska huvudlaget i Sverige som man kan dra flera gånger upp och ner. Det kanske Jennifer kan berätta mer om. Men först Jörgen. Ja, fick ju dämpa väldigt tidigt och så såg jag och Cicero kom framöver. Och jag klarade ju inte att hålla undan för den på en sprint. Och så tänkte jag, för jag vet hur god den nästan är. Och slapp jag välvillig idag och för att bruka minst möjligt. Men det sist, hele siste gang så kan jeg gå ut i Ampar utvendig, men jeg vet at den som leder er den klart beste. Men nå fikk vi løp og ble sittende og fikk åpning akkurat i riktig tid og tok inn akkurat, så det var utrolig bra. Virker som en kul hest. Ja, veldig, så Victor er som oppasser på, han gjør en fryktelig god jobb, for dette er en veldig vanskelig hest å bli med. Han er vanskelig med alt egentlig, så det eneste akkurat i løpet, han er fin, så veldig, veldig bra han og
Det sier jo litt om pappa som trener. Jeg sitter på ham og... Oi. Jag får det alltså till, om jag räknar rätt, den nionde derbysegern som kusk eller tränare för Geir Vegard Gundersen. Mm. Mm. Ja, det är ju... Och fjärde raka som tränare. Ja, det är ju sån statement. Alltså, tänk att ha en sån dominans. Och en dubbel dessutom. Och Magnus vinner för tredje gången på fyra försök. Mm.